Den stora utmaningen att utveckla ett boende, ett framtidens boende, det tror jag är en mentalitet kring i byggbranschen. Att man bygger väldigt traditionella boenden, och eftersom det är som bostadsbrist så säljs allting eller allt blir uthyrt, fast det är egentligen inte det som människorna vill ha. Hej och välkommen till 2030. Sverige har förändrats en hel del sedan din tid. Precis som i resten av världen har vi flyttat ihop tätare och tätare. Det blir en del problem såklart. Bostadsbristen i storstäderna har fortsatt att öka, och det är svårt att hålla liv i service och infrastruktur på de mindre orterna. Men i det här framtidssamhället har vi bestämt oss för att hantera omvärldstrendernas konsekvenser. Skattebetalare och politiker har skapat nya modeller för att underlätta livet 2030. Till exempel är den växande delningsekonomin offentligt organiserad, och den finns både på landsbygden och i storstaden. Och den snabba urbaniseringen betyder att Sverige nu har många halvmiljonstäder. I Sverige tror jag inte att urbaniseringen är ett jättestort problem egentligen, utan det är nog snarare de reglerna som finns för hur man ska klara den här urbaniseringen. Det finns yta att bygga på. Man kan bygga både högre och man kan bygga på många platser. Och vi kan skapa bättre infrastruktur för att ta oss till och från arbete. Och vi kan bygga mindre. Så att alla möjligheter finns för att klara av en urbanisering. Och vi ser att ju tätare man bor, ju mindre utsläpp per person finns för transport. Ju större beslutsunderlag för att skapa bättre kollektivtrafik finns ju tätare där. Det finns underlag då för att skapa nya affärer, det kan bli blomstrande centrum, folk går och cyklar mer. Så att det finns stor potential i en stor urbanisering, och det finns egentligen inga hinder mer än att man måste se över de regelstrukturer som finns för hur man får bygga. Dels så kommer man bli mer resurseffektiv i ytan, för du kan bo på mindre yta. Och sen så kommer du också dela kök. Så du har en kock som du delar städservice, du delar också transportfordon och men du delar både tjänster och produkter. Det skulle i princip kunna vara möjligt att skapa ett boende där du som individ inte behöver äga någonting, utan fastigheten äger allting och du tar bara och bokar in dig när du behöver ett klädesplagg, mat eller en bil att ta och transportera någonting. Ja, jag kollar apparna det första jag gör på morgonen. Är det några uppdrag som passar mig? Kommer det någon som ska sova på soffan, eller kan jag hyra ut cykeln idag? Det är helt perfekt att låna ut lägenheten genom kommunens förmedling. De fixar försäkringar, betalningar, moms och sånt. Och ja, om någon månad kommer det förresten en tjej som heter Maria som ska bo hos oss ett tag. Vi fick kontakt av nätet och hon blev så intresserad så hon ska flytta hit. Jag hoppas hon kan tänka sig att jobba i några av våra projekt. Det är inte så lätt att locka till sig bra människor. Men den här gången tror jag vi har gjort ett kap. Hon snackar flytande swahili förresten. Wow, det kommer Abbo att gilla. Han kom hit från Dar es Salaam för en månad sedan och jobbar med den senaste solcellstekniken. Det är helt sjukt vad kostnaden för energi har rasat de senaste åren. Ja, det finns stor potential att utveckla energisystemet. Och det gäller att våga ta de besluten som krävs för att fasa ut sån teknik och sådana produktionsmetoder som förstör vår natur, som sätter spår långsiktigt. Det finns potential att få solel, vindel, och det kostar inte mer än det andra, utan det är bara helt enkelt att det finns starka makter som vill ha kvar fossilt och även kärnkraft.
Många oroar sig för att jobben kommer att ta slut. Och det är faktiskt en av de vanligaste prediktionerna som man har gjort i liksom hela, under hela 1900-talet så har man faktiskt oroat sig över det där. Och man har alltid haft gravt fel. Jobben tar inte slut. Det finns inte en fix mängd arbeten som behöver göras. Däremot så försvinner yrken. Yrken försvinner och kanske i en snabbare takt än de kommande 10-20 åren på grund av just digitalisering och lite annorlunda än vad jag sett tidigare. Men det finns faktiskt inga större tecken på en teknologisk arbetslöshet, alltså arbetslöshet som är driven av att vi får ny teknik. Däremot så har vi allt svårare med matchningsproblemet, så att vi har arbetslöshet i ekonomin för att det finns massa folk som inte har riktigt rätt kompetens och de hittar inte varandra. Globaliseringen har gjort oss till världsmedborgare. Så vi ser inte längre att vi ska bo, vi tittar inte på vilket land vi ska bo i, vi tittar på vilken inspirerande miljö vill vi verka i. Och där kommer vi också söka mer och mer boendemiljöer för inspiration. Och här kommer också digitaliseringen in, för genom att kunna accessa och se vad det finns för möjligheter att söka boenden via onlineplattformar och se vart finns det en plats för mig, så kommer det också öka rörligheten och att du kan flytta runt. Jag skypar precis med Kim. Ja, det är ju min närmsta släkting. Och när man bor som jag i en lite mindre stad så blir ju Kims värld som att titta på en sån där dokusåpa. Vilket liv! Jag skulle inte orka en vecka. Men jag klarar inte heller av en vecka utan att kolla hur det går. Och min pension, ja, den är ju inte så stor. Men jag tar lite uppdrag från kommunen då och då. Och som husvärd, ja det är ju det jag är, så kan jag jobba hur mycket jag vill. Häromdagen när jag hade jour i felanmälan så fick jag ett pårop från en dam i trappan här, tvärs över gatan. Ja, hon hade lyssnat på en kran som droppat hela natten och klockan 6 på morgonen så fick hon nog. Jag har ju för det mesta sovit färdigt vid 5-tiden, så då brukar jag logga in och ta lite samtal. En fantastiskt trevlig dam, ja, jag är min ålder. Ja, jag kollar kranens driftstatus över nätet och den behövde bytas. Det behövde hennes sensor till värmeregleringssystemet också. Så jag beställde en drönare till min adress och sen gick jag över till henne och monterade ihop allting så fort grejerna damp ner. Ja, ja. Det blev till en liten kopp kaffe också. Digitaliseringen kommer nog ha en väldigt stort inflytande på hur man utformar framtidens bostäder. Och mycket forskning handlar om vad man vill styra och vad man ska göra för någonting. Och jag tror att snarare framtidens byggnader handlar om att minimera de här valen. De blir så pass avancerade att den lär sig dina första veckor när du bor i din lägenhet, dina preferenser, kanske får svara på vissa frågor. Sen anpassar byggnaden sig utefter det mest resurseffektiva sättet att drifta och leverera tjänster till just den lägenhet som man befinner sig i. En viss temperatur i ett visst rum vid ett visst klockslag. Spisen går på vid ett visst klockslag. Och sådana saker. Poäng till. Bara 10 poäng. Sen kan jag få en lägenhet i samma hus som Kim. Det kommer att bli så nice. Min förmedlare säger att nu har jag flyttat så många gånger att jag verkligen är attraktiv på bostadsmarknaden. Jag tänker att jag kan fixa de sista poängen genom att ta några fler nattpass i servicecentret. Det är bra pengar också. Jobb och pengar löser sig faktiskt alltid. Men det gäller att vara aktiv på nätet. Tilde, min bästa kompis, säger att det är orättvist. Hon orkar inte med att alltid vara så där utåtriktad. Jag tror det är därför hon inte har så mycket jobb och inte mår så bra faktiskt. Jag skulle vilja prova något jobb inom integration och besöksnäring. Alltså där man får träffa folk på riktigt. Tänker att min swahili kan vara en tillgång nu när vi har börjat få turister från Kenya och Tanzania.
Alla säger att man ska undvika jobb där man gör samma sak varje dag. De jobben görs mycket bättre av datorer. Lite tråkigt blir det ju att lämna gänget här, fast hälften av dem är på väg någon annanstans de också. Jag tror att vi kommer bo med människor som tänker som oss, som är like-minded. Så kommer skapas kluster som baseras på någon form av intresse. Men där tror jag det kommer vara olika åldrar och det kommer vara människor från olika länder. Så en väldigt mångkulturell miljö. Det som driver den här utvecklingen mot den urbana byn, det är att vi är klara lite med det individualistiska samhället. Och det var det som lockades in oss till städerna, som bidrog, som skapade hela urbaniseringen. För vi kände att vi behövde bli stimulerade, vi ville känna utveckling, vi ville gå framåt och vi ville hitta oss själva. Men baksidan på det blev ett ganska anonymt samhälle. Så det vi har saknat, det är gemenskapen och känslan av att ha en trygg plattform. Och det blir det som blir nästa steg när vi kombinerar individualismen som ledde till urbaniseringen med behovet av den här trygga plattformen. Vi som bor här är en blandad del människor. Vi är någon som studenter, någon som är företagare, någon som jobbar på kommunen. Men genomgående är att alla är rätt så självständiga och liksom, ja, tycker om friheten som det innebär att bo ihop på detta sättet. Så som det funkar att bo här så är det att man delar kök, vardagsrum och sen har liksom alla egna rum som är deras privata. Så det blir liksom en stor delad lägenhet skulle man kunna säga. Man behöver inte ha så jättemycket yta att bo på. Det går liksom relativt spartanskt kan man väl säga. Men det tror jag är väldigt bra, att man liksom inte har för mycket saker. Man kan komma väldigt långt utan att äga saker. Och jag tror vi lever i ett samhälle som går mer och mer åt det hållet. Att liksom saker delas eller saker, ja. Och liksom det man pratar om den här sharing economy, jag tror det ligger väldigt mycket i det. Att äga någonting är inte det viktigaste. Men när man bor så här så lär man känna andra som också bor på detta sättet. Och det drar man väldigt mycket nytta av. Till exempel om man ska ut och resa eller något sånt, så hälsar man ju jättegärna på andra människor. Jag tror att ju mer vänner man har på Facebook, desto mer behöver man en stabil liksom krets runt sig. Och det är lite det man, det här är lite effekten. Så att säga. Det handlar inte om att känna jättemånga. Det handlar om att ha några nära sig som man verkligen tar hand om en. Jag ser inte på vårt boende som framtidens boende, jag ser det som det är så här man ska bo.